Hej igen! Idag ska vi ta upp några av de komplikationer som uppkommer av att växa onaturligt snabbt. Ni vet som kycklinghybriderna i fabrikerna gör. Eftersom att jag själv inte är så insatt så lämnar jag över till min kompanjon i Sverige. Hybbe! Spetsa öronen nu hörni. 2007 visade en studie att upp till 88% av kycklingarna hade svårigheter att gå och 2011 visade en dansk studie att 15% individer led av allvarliga rörelsestörningar. Det här beror på kycklingarnas snabba tillväxt. Våra skelett och organ hinner inte riktigt med i tempot och vår tunga vikt försämrar hälsan. Ju snabbare tillväxt, desto större problem kan man säga. Vår fothälsa är också ett stort problem. Det beror på trånga utrymmen, smutsiga golv och ströbreddar som ibland är fulla med avföring och ammoniak. Svenska studier visar att cirka 22 miljoner kycklingar led av fotskador år 2016. Snabbväxande kycklingar lider också större risk för sjukdomen bukvattensot. Eftersom att lungorna är förhållandevis små till den stora kroppen så kan vätska bildas i buken på grund av att kroppen behöver mer syre. Och det här kan leda till döden. Det förekommer också att kycklingar som verkar helt friska helt plötsligt bara dör. Detta händer oftast när tillväxthastigheten är som högst. Åh fy, tack för den läskiga informationen Hybbe. Och tack till alla som har lyssnat. Jag vill att ni sprider ordet och tills nästa gång vi ses, välj vego! Gå in på 99miljoner.se för att se mer och för att göra skillnad för kycklingarna.